VESAB har nu kommit igång med uppbyggnad av ett fibernät i hela Vellinge kommun. Den här filmen handlar om installationen av rörsystemet i område 2 i Skanör. Det första man märker som boende är en massa prickar och streck på gator och gångar. Det är markeringar för var tele- och elledningar finns för att säkerställa att man inte skadar något vid det kommande arbetet. Den 12 maj kom representanter från IKEA och Eltel för att diskutera var rören skulle ligga och var på husväggarna fibrerna skulle gå in i huset. Och sen har vi då i denna gatan här ute har vi en matningsdukt med som ska täcka upp radhusen som är längre ner i den gatan. Där, exakt när vi börjar på det vet jag inte, men där ska, de ska gå syn där idag ifrån Eltel och vårt företag. Eftersom man ska återställa marken efter arbetet vill man gå fram så lindrigt som möjligt. Ibland måste man gräva långa sträckor och vid passage av en stensättning eller liknande väljer man att borra med hjälp av tryckluft. Den gröna plasten som läggs ner vid sidan av röret innehåller trådar för att underlätta spårning av ledningarna vid ett senare tillfälle. Det kommer ett vitt rör med en diameter av 7 mm till varje bostad. Dessa smala rör samlas i grövre rör och leds vidare till samlingspunkter. Med hjälp av färgmärkning håller man reda på vilket rör som går till enskilda hus. Vi har nu hunnit fram till Östagyöholmsvägen som är den sydligaste delen av område 2. I detta område finns det rabatter och stenbelagda gångar mellan husen. Man väljer att ta upp luckor bland stenarna och sedan gräva en cirka 50 cm djup grop vid de platser som stämmer med där fibern ska gå in vid varje hus. Vänta. Håll tillbaka lite. Ja, kan du föra där? Från ett av hålen riktas tryckluftsporren noggrant in mot målet. Slangen är försedd med märkning för att ge en uppfattning om hur långt borren har kommit. Man kan också med känsliga fötter känna var borrens hackande i underjorden befinner sig. Inte utan en viss spänning inväntas genombrottet i jorden i det hål där borren förhoppningsvis kommer ut. Innan borren dras tillbaka genom hålet fäster man en dragtråd vid borren. Den behövs för att dra igenom själva rören genom hålet i jorden
och ibland i grövre rör. Man kan göra justeringar vid och strax efter starten av riktningen. Men sedan är det bara att hoppas. När alla rör ligger på plats avslutas arbetet med stensättning, sopning, återfyllning och räfsning. Nästa steg blir att lägga in själva den tunna glasfibern. Just vårt nät klarar en hastighet på 1000 megabit per sekund och är dubbelriktat, vilket inte är en självklarhet. För närvarande tillhör detta de snabbaste publika näten i Sverige. Driftsättning av färdiga delar förväntas i augusti.